Välkomna till kvällens student-tv som ska vara Småstjärnorna. Vi kommer ha några gäster och det kommer bli massa sång och dans. Och det blir inga Småstjärnor. Va? Vi kör bakis-tv istället. Men... Ja. Det verkar som att vi får köra bakis-tema istället då. Jag välkomnar in kvällens gäster, Patrik och Joel. Hej. Tjena. Tack för att ni kom. Tack själv. Vi har en massa roliga lekar och nostalgi och filosofi att gå igenom. Men först vill jag gärna fråga, vilka är ni? Patrik, Julin och jag går manus år 2. Jag heter Joel. Jag går också manus år 2 med Patrik. Vad fick er att komma hit? Vad lockade er hit? Sofia. Ja. Ja. En av er skrev till oss och liksom bjöd in oss. Och vi tänkte, ja, varför inte liksom? Vi kommer spela. Så varför inte? Det låter bra. Ja. Som sagt, det är alltså bakistema. Och när man är bara lite bakis så där, då är det kul att spela spel. Det, som du sa själv. Så ett spel vi förberett nu, det är knappen. Ni kommer få höra ett scenario med en hake. Mm. Och ni får bestämma om ni går med på det eller inte. Ni kan diskutera med varandra och se om ni kommer överens. Eller så gör ni inte alls det och blir osams. Vi får se. Så vi börjar. Och den första frågan är... ni kan vara i vilket spel som helst och vara en mindre karaktär. Men ni kan bara leva en gång per story innan ni återvänder till den riktiga världen. Mm. Och ni kan dör ni så kan ni inte bli spana. Ja, det var en tricky fråga. Ja. En gång per story. Alltså per... Låt säga att du spelar Super Mario och går igenom från Marios första bana till den sista. Mm. Mm. Och man kan inte respawna. Exakt. Okej. Okay. Och det skulle vara våra liv då? så om vi dör, vi kommer inte tillbaka till verkligheten, vad menar du? Jo, nu ska vi se. Ni kommer tillbaka till verkligheten. Men ni kommer inte tillbaka dit. Okej, okay, så vi har bara en chans, eller? Ja. Ja, why not? Ja, varför? Ja, varför inte? Ja. Nästa fråga är... ni kan lära er vilket instrument som helst på 2 dagar. Men ingen kan höra det förutom ni. Alltså musik egentligen, jag tycker att musik handlar om vad man själv tycker liksom. Ja. Så om jag inte satsar på att bli någon stor artist och spela för någon publik liksom, så kan jag ta det. Ja. Why not liksom. Men då blir det liksom att om jag ville lära mig ett instrument. Så lär du det på 2 dagar. Så fick jag aldrig, så får aldrig någon annan höra det. Mm. Nej, jag kan lära mig det ändå. Ja. Why not? Vi kan ta en fråga till. världshungern försvinner, men alla äter bara brysselkål. Alla på hela jorden? Ja. Inklusive oss. Mm. Det är en bra catch då, för att jag tror det är liksom lika bra att alla har mat. Liksom. Alltså jag tror att man kan vänja sig vid i princip allting. Så. Ja. All right. Bra. Då går vi vidare till nästa grej, och det är just det här med att vara bakfull.
Det kan ju vara jobbigt att vara väldigt full under kvällen och vara bakfull dagen efter. Så vad är ett tips man kan göra både kvällen man håller på och dagen efter? Ska jag alltid börja för? Du är ja, alltså det är att se till att äta och dricka så mycket som möjligt och hitta på någonting roligt som, och lättsamt som gör att man slipper fokusera på att man är bakis. Det jag tycker man ska göra liksom kvällen innan när man liksom håller på och dricker så tycker jag man ska veta hur mycket man ska dricka. Inte liksom dricka för mycket. Man ska inte komma till den punkten att man spyr till exempel. Så drick så mycket som du klarar av och sen slutar du dricka och börjar dricka vatten. Och äter om du har mat. Mm. Så tror jag nog du slipper den feta bakfyllan. Liksom. Ja. Jag har ju några egna tips. Det enklaste är att bli inte bakfull. Men om man nu blir det så skulle jag säga att det smartaste är att köpa en kebabtallrik kvällen innan. Och släng in i kylskåpet dagen efter så har du någonting riktigt smarrigt. Och under kvällen som du håller på, håll dig till saker som du tycker är goda. Man blir inte för full på det. Till slut kommer du tröttna så går du vidare till någonting annat. Och på tal om att gå vidare så är det just det vi ska göra. För det är ju söndag. Och en del av söndagen det är att vakna upp. Som barn vaknar man alltid upp och tittar på barnprogram. Och därför ska vi spela Gissa programmet. Jag kommer nynna några intron till barnprogram. Och våra kära gäster ska gissa vilka program det är. Så det är ingen idé att dröja kvar, utan det är bara att jag börjar. Så vi kör den första. Kaffe på taket. Nej, det är det knattarna, alltså. Fan heter det? Nej, det är lufthjältar. Nej. Alltså, nej. Du var, ja, du luftens hjältar. Du var något på spåret där och du sa Quackback, vilket inte stämmer. Om det är den andra. Det är DuckTales. Ja, DuckTales. Ja. Vi går vidare till nästa som är... Där har du luftens hjältar. Luftens hjältar. Skitsvår. Det är det lättaste. Jag växte upp med franska tv-serier. Nästa är väldigt bra svensk klassiker. Nu ska vi se. Är den där med femman, fem och Milky Way. Jaha, Vintergatan. Tillbaka till Vintergatan. Vintergatan, tillbaka till Vintergatan, allt det. Just så. Vi har en kvar, men det här är ingen serie. Och den går så här. Mission Impossible. Det är ingen film. Mortal Kombat. Ja, Mortal Kombat. Det är ett tv-spel och det är det vi ska göra nu. Låter bra. Ni ska få du kan titta under din kudde, Joel. Ja, men titta. Oh, Left 4 Dead. Left 4 Dead 2. Och det ska ni få spela nu. Ni har varsina kontroller. Plocka upp dem och kör igång. All right. Ni måste igenom dörren där. Okej. Okay. Nu kommer man ut. Där, sådär. Ska vi bara gå fram? Ja, spring rakt på. Kommer det så... nu kommer det zombies. De springer rakt där. Det går att döda varandra också, men jag vet inte om jag ska rekommendera det. Thank you.
Ja, men bra. Wow, det är någon stig där också. Bruv. Oh, Jesus. Åh, oh, tack. Kan man springa eller? Ja, då får du hålla in styrspaken så mycket det går. Pass me up then. Skulle ha tagit med mig brillorna alltså. Hold on, let me patch you up. Ska vi bara ut på fälten eller? Tänk om det fält, är någon fält är jumpscare. Aldrig bra grejer liksom. Oh, cool. Oj, oj, oj. Holy shit. Oh, cool. Har ni spelat det här spelet förut? Ja, ah, nej. Alltså lite på PC för några år sedan. Det verkar inte gå helt kast i alla fall. Det drygaste är för fan att inte skjuta sina kompisar. Åh, oh, oh, shit! Oh, shit! Prav. Oh, jag är körd, man. Jag är så körd. Åh, oh, kurva matchen. Vart ska vi ens? Ska vi röra på oss, eller? Ja, jag kan inte säga att jag vet, för jag har inte spelat den här banan själv. Oh, here we go. Ja, kom, kom. Jag ser ut vägen. Kom. Här för. Oh shit. Oh fuck. Vad kör du med? Oh fuck. Har ni... Oh shit. Vad brukar ni spela? Battlefield. Battlefield 4. Alltså jag lirar främst single player spel faktiskt. Ja. Rocket League. Mm. Det är ganska kul faktiskt. Vad har du spelat själv då? Jag brukar spela en del Nintendo-grejer, så typ Zelda, Metroid. Jaha. Men just numera spelar jag inte så mycket mer. Det är bara när jag har tid liksom. Så vart ska vi ens? Vad sa du? Joel, vart ska vi ens? Ja, det är bra. Oh, kom hit. Följ den här vägen. Bra. Oh shit, de är för många. Jesus. De är sjukt många. Oh shit. Okej, ta. Haha, gud vad de skriker. Ja, alltså machine. Jag försöker spara på... Det vore extra kul att spela det när det var helt mörkt på natten, helt själv. Eller? Jag vet att det är olyckligt spännande, men det är nog dags att gå vidare i programmet. Okej. Okay. Så vi sätter på stopp där och fortsätter framåt. All right. Det finns ju många zombiefilmer. Och just film är ju väldigt kul att slå på när man är bakfull, när man är sliten, trött. Bara sätta sig ner och titta på något kul eller vad man nu vill titta på. Så vad är era tips på bästa och sämsta filmer man kan se när man är bakfull? Om man är bakfull så ska man undvika alla Adam Sandler-filmer. Ja. Oh. Little Nicky, Jack and Jill. Vad finns det mer för skit Adam Sandler-filmer? Pixels också. Jag tror att man nog bara överlag ska undvika Adam Sandler. Ja. Oavsett bakis eller inte. Ja, jag kan inte säga emot det. Det är vi definitivt en av dem. Men en bra film när man är såsig. Training Day.
Training Day skulle vara jättebra. Mark Wahlberg? Eller nej? Nej. Vänta, Denzel Washington. Ja, Denzel Washington och vad heter han, den andra snubben, jag kommer inte ihåg. Men det är alltså action flick. Ja. Ja. Jag skulle ändå säga att humor är nice, för jag gillar att skratta när jag är bakis. Men jag skulle ta typ någonting med Louis C.K. eller någon comedy stand-up som pågår ganska länge. Ja. Eller något. Magnus Betnér? What? Nej. Men jag kollar inte så mycket på svensk humor överlag liksom. All right. Eller jo, lite grann. Men. Själv då? Komedier kan ju funka om det är rätt. Typ som Hot Fuzz. Mm. Eller The Lego Movie är jävligt mysig. Men även action eller äventyr, typ Star Wars, funkar. Sämsta, det är, jag kan ju definitivt hålla med. Undvik Adam Sandler till varje pris. Alltså det, men också just specifikt romcoms. Även komedi kan funka, så romcoms funkar inte, för att man får en känslomässig bomb, du är trött, du orkar inte tänka, du får en massa överflödig skit som du inte vill ha. Undvik det. Det är också en sån där grej som jag bara allmänt undviker. Ja. Det är ju en sån här genre som inte finns så värst många bra av, tyvärr. Mm. De få som finns, man orkar inte se dem hur många gånger som helst egentligen. Så. Däremot så ska man inte, just när man är bakfull, så funkar det inte heller att kolla på så att säga hög kvalitet film. Alltså man orkar inte se och titta på Gudfadern i 3 timmar. Nej, alltså man förstör ju bara upplevelsen av någonting som egentligen är bra, bara för att man pallar inte fokusera liksom. Ja. Så det, man ska hålla det lättsamt, men man ska ändå ha standard liksom. Inga andra standard. Punkt slut liksom. Ja, konsensus. Precis. Där. Ja. Om jag inte missminner mig så har vi en pizza som ska vara på väg hit just nu. Nej men titta! Och gud vad smarrigt. Den här kan vi dela på. Och i och med att vi ska äta så markerar det slutet på kvällens sändning. Jag hoppas ni har funnit nöje i programmet, för det har definitivt vi gjort. Så jag tackar våra kära gäster för att de ställde upp. Tack. Ingen orsak. Och så säger jag farväl till er, kära tittare. God kväll. Hej då!